Hej! Hej och välkomna hit till denna askonsdagsandakt. Vi hade ju annonserat att vi skulle ha askonsdagsmässa denna dag, nu när fastan startar. Men pandemin tillåter ju inte att vi samlar människor på det sättet och inte att vi firar mässa heller. Så istället så tänkte vi att vi spelar in någonting. Vi spelar in en andakt idag på askonsdag. Och det är precis vad vi ska göra för att markera att fastan startar nu inför påsken. Vilka är här? Jo, det är ju jag, Marcus Östlund, som är präst, och Anna-Karin Adolfsson som är kantor. Ja. Vi ska läsa lite bibeltext, ha ett litet samtal, och så ska Anna-Karin spela och sjunga. Och nu ska du börja med att spela. Vadå? Låt ditt hjärta slå i mig. På askonsdag så läser vi ju bibeltexter. Den har ju en egen dag i psalmboken. Evangelietexten för denna dag lyder som följer, och den kommer från Matteus evangeliet. Jesus sa: "När ni fastar, se då inte dystra ut som hycklarna som vanställer sitt utseende för att människorna ska se att de fastar. Sannerligen, de har redan fått ut sin lön.
Nej, när du fastar, smörj in ditt hår och tvätta ditt ansikte så att inte människorna ser att du fastar, utan bara din fader i det fördolda. Då ska din fader som ser i det fördolda belöna dig. Det här är ju en väldigt tydlig och stark text. Vad väcker den här texten för känslor och tankar i dig, Anna-Karin? Ja, jag har tänkt ganska mycket på fasta under åren. Och jag tänker att det finns ju väldigt mycket hälsotrender just nu. Och även kring fasta och periodisk fasta. Och de flesta religioner har ju också fastan som en viktig del i det religiösa livet. Och när Jesus börjar tala om fasta i just den här texten så tänkte jag på att han börjar med när ni fastar och inte om ni fastar. Just. Att han på något vis också tar för givet att fastan är en del och spelar en betydande roll i det kristna andliga livet. Och även om det kanske har kommit mycket i skymundan i vårt sätt att leva. Men du då, Marcus, vad tänker du då? Varför ska man fasta? Ja, fastan är ju någonting som finns väl egentligen i alla religioner. Den kristna fastan sker väl, om man tittar till kyrkoåret, vid två tillfällen. Det är dels under advent innan jul och så nu innan påsk. Och nu innan påsk så är det ju 40 dagars fasta. Med undantag på söndagar. Det är viktigt att komma ihåg. Så det blir 46 eller 47 dagar som det inbegriper. Man gör ju det för att förbereda sig inför påsken. Påsken som ju är den centrala och viktigaste tiden på året för oss kristna. Och varför ska man fasta? Varför ska man göra det här? Ja, som du sa, Anna-Karin, så finns ju massa trender och idéer om hur man ska leva, om man ska säga. Och, mat pratar vi om ständigt i vårt land, i alla fall om i stora delar av världen. Man vill bli smal eller man vill bli snygg eller vad det nu kan vara. Och det finns ju vissa som, eller det finns många som använder fastan för att så att säga använda den för att göra någonting så att man mår bättre. Till exempel, jag äter för mycket godis, jag vill sluta äta godis, då är fastan en bra tid att sluta äta godis. Och det kan ju vara bra. Att man kanske får bort ett sockersug eller sockerbegär som man har. Men syftet är ju inte att man ska må lite bättre. Utan syftet är ju att försöka komma närmare Gud. Försöka ställa sig frågan, vad är det jag gör i mitt liv som hindrar mig från att vara nära Gud? Eller vad hindrar mig från att se att Gud vill vara nära mig? Och då kanske det är att man äter för mycket godis. Det kanske är någonting värre som man håller på med också. Men ställa sig den frågan och försöka svara på den. Vad är det jag ska skala bort? Vad ska man skala bort då, Anna-Karin? Precis. Du tänker på dig själv. Ska. Nej, men jag tänker precis också så där att fokuset inte ligger just på mig själv utan på att jag ska söka Gud och se hans vilja som vi alltid bör göra i vårt kristna liv. Men just att fastan kan bli ett sätt att fokusera lite intensivare på det här. Och vad kan det då vara? Mat, absolut, på olika sätt och kan ju uppta ens tankar väldigt mycket, men
kanske för mig en sak som jag ser, det är ju det här med sociala medier som kan vara jättebra på många sätt, men som kan ta väldigt mycket tid ifrån det som egentligen borde vara viktigt och det som tar över mina tankar ibland. Det kan vara väldigt banala saker som bara fångar ens intresse när man sitter och scrollar. Mm. Så det kan jag tänka en sån där sak som jag skulle vilja kanske ta bort helt under en period under fastan, bara för att få andra intryck. Kanske se att läsa Bibeln eller lyssna på musik eller gå ut och lyssna på tystnaden och naturen och få Guds tilltal på ett annat sätt. Mm. Har du några fler tankar kring? Nej, inte mer än att jag håller med. Och ett konkret exempel från mitt liv, det är väl i så fall att nyheter är en annan sån där sak som vi tycker om att konsumera väldigt mycket. Och jag tycker om att konsumera det. Det tänker jag på inför varje fasta. Att det kan jag försöka bli bättre på att inte proppa i mig hela tiden. Man kan ju välja vissa tider när man tar in nyheterna. Man kan ju välja att titta på Aktuellt eller välja att mellan den här tiden då ska jag göra det, men inte sitta hela tiden. För det finns ju en risk att det man gör drar fokus från någonting som är viktigare. Det kan vara att man ägnar för mycket tid eller så mycket tid åt vissa saker att man glömmer bort de man älskar. Och om man då avstår från det där som man gör som tar en massa tid och istället lägger den tiden på de som man tycker om och värnar om och älskar, då är ju det på något sätt en bön också. För vi pratar om att komma närmare Gud eller upptäcka att Gud vill vara nära en. Men om man visar kärlek till andra, om man visar kärlek till sin nästa eller sin familj, då är ju det också indirekt att vara nära Gud. För Jesus säger ju det, att det är det vi ska göra, älska varandra. Mm. Precis, och att lämna plats för Guds ande att verka i mig och hans kärlek att verka i mig, tänker jag, kan få mig också att få ögonen mer för andras behov och se vad jag kan göra, som jag sjöng i sången här, att få se med Guds ögon, att låta hans hjärta stå i mig. Mm. Och som vi också ska läsa i nästa text, i vad en rätt fasta är. Och det är från Jesaja, den gammaltestamentliga texten för askonsdagen, från Jesaja 58, vers 4-9. Ni fastar under bråk och gräl och skändliga slagsmål. Som ni fastar idag blir inte er bön hörd i höjden. Är det en sådan fasta jag vill se? En dag då man späker sig, hänger med huvudet som ett strå, ligger i säck och aska. Kallar du det fasta? En dag som behagar Herren? Nej, detta är den fasta jag vill se. Att du lossar orättfärdiga bojor, sliter sönder okets rep, befriar de förtryckta, krossar alla ok. Dela ditt bröd med den hungrige, ge hemlösa stackare husrum. Ser du en naken så klä honom, vänd inte dina egna ryggen. Då bryter gryningsljuset framför dig och dina sår ska genast läkas. Din rättfärdighet ska gå framför dig och Herrens härlighet och sist i ditt tåg. Då ska Herren svara när du kallar, när du ropar, säger han, här är jag. Amen. Vi fortsätter.
att be. Vi ber en bön för denna fasta tid och vår oss själva. Gud, vi ber att du hjälper oss att fokusera på dig. Vi ber att du ska öppna våra ögon så att vi ser dig framför oss. Vi ser att du vill bära oss när vi behöver bli burna. Vi ser att du skrattar med oss när vi behöver skratta. Att du gråter med oss när vi behöver gråta och är med oss hela tiden. Vi ber att vi ska se vad din väg är och vad din vilja är i våra liv. Och vi ber också tillsammans den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och ära i evighet. Amen. Då säger jag och Anna-Karin, som har satt sig i pianot, tack och adjö. Hoppas att er fasta blir god. Hoppas att ni känner att ni har fått med någonting från denna andakt. Vi ska avsluta den med att Anna-Karin ska sjunga en psalm. Psalm nummer 438. Precis. En inte alltför välkänd fasta psalm. Och just därför passar den ju utmärkt att framföra här. Så ha det så bra och njut av Anna-Karins sång och spel. Thank you.